Då kör vi några samvetsfrågor. Oh, mot väggen alltså? Mot väggen. Åh, vad kul. Använder du spatel eller kör du ner fingret i burken? Fingrar, 100%. Alltså till och med mina egna produkter. Mm. Hur ofta gör du rent dina penslar? Men jag har ju... Ja, men det är jag ganska noga med. Och jag tycker att det är ganska kul. Mm. Jag har ju typ 2 penslar. En för rouge och en för... Mm. Du använder inte beautyblender? Nej, jag har en ibland här. Mm. Har du någon sån unpopular opinion? Jag tycker att det är fult med concealer under ögonen. Det är inget så feministiskt, utan det är bara att jag tycker att det är snyggt liksom. Rycka ja. Eller klippa hår i ansiktet? Rycka, 100%. Alltså det här. Den här ryckte jag. Alltså det är 2 månader sedan har den hållit på att bråka med mig. Och du vet vad, jag har bråkat tillbaks och så växer det inåt och så får man operera. Gör du rent om redskapen då? Eller ja, du bara... vet du vad, jag gör faktiskt det. Du är lite egen ibland. Du ser mig också ha gjort upp mina kompisar.